Då ska vi se hur många hela procent av andel, antalet passagerare dog. Så då ska vi se då. När Titanic sjönk så var det cirka 1200 passagerare som dog. Så vi har då delen genom det hela. Och delen då 1200. Och alla passagerare räknade vi ut tidigare var 2200 och 1200 delat med 2200. Det är 0,5454 och ska vi göra det här i hela procent så blir det 0,55. För procent betyder ju delar och då tittar vi på de två första decimalerna. Och den tredje decimalen här då, det är ju tiondelar av en procent. Så den höjer den här fyran upp till en femma. Så det här är alltså 55 procent. Så svar. Eh, 55 procent av alla passagerare tog